Swing och Sweet med Leif Andersson i Malmö. God afton, mitt herrskap. Vi börjar lite ovanligt ikväll. Det vi hörde var någonting kallat The Feeling of Jazz. Och det var Duke Ellingtons orkester som spelade. Vi tänkte nämligen bjuda er på en liten Ellington-konsert i afton. En konsert med Ellingtons orkester som den lät på 60-talet. Vi får höra en del kända ting, men också några ganska ovanliga nummer ur den väldiga Ellington-repertoaren. Det här numret, The Feeling of Jazz, skrevs 1962 och användes i flera år som signaturmelodi för en audioshow som Mercer Ellington hade hand om för en station i New York. Men här följer ett nummer som är mera bekant. Det skrevs av Juan Tisol och har under årens lopp förekommit i flera olika arrangemang i Ellingtons mapp. Så här spelade man den när Cootie Williams kom tillbaka till orkestern i början på 60-talet efter 22 års bortovaro. Caravan. Ah, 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 ah.
Johnny Hodges är solist i en melodi som Duke skrev redan 1936, väl medveten om att Black is beautiful. Långt innan den frasen blev en kliché. Black Butterfly. Johnny Hodges, Black Butterfly. Johnny kommer tillbaka om en liten stund. Men vi ska närmast ha titelnumret för Ellingtons berömda
1941 show i Los Angeles. En show som han beskrev som A Suntanned Revusical. Ett tidigt inlägg av social signifikans. Långt före dylikt blev på modet. Ray Nance är huvudperson i denna 60-talsversion. Och altsaxsolisten är Russell Procope. Jump for Joy. Jump for joy. Don't you grievely leave the hounds that you believe have been killed. Ain't you feel jump for joy? Have you seen the streets groovy? I'm telling you, green pastures was just a technical movie. When you get up to heaven and you old St. Pete, give that boy jump for joy. Step right in, give old Pete skin. Jump for joy. That will be necessary.